mycket. Jätteroligt att vara här. Och som sagt var jag ju lantmästare, så jag är utbildad vid SLU. Och på den tiden, det vill säga 35 år sedan, så var det ett års lantmästarexamen. Så att det är i princip mina akademiska studier. Så det är inte så himla mycket att yvas över. Det här med att arbeta som cowboy i Argentina, det gjorde jag också för 40 år sedan, tror jag. Kan det vara det? Ja, nej. 35 kanske. På en distansia som var förfärligt stor. De hade 4000 kor. De hade 70 hästar som vi red på. Vi böt häst varje dag, så jag hade 5 hästar och alla cowboyerna hade 5 hästar, för att de blev lite trötta när man föste kor och så vidare. Och det jag lärde mig då var någonting som jag haft en otrolig nytta av. Inte minst faktiskt här när jag blivit inbjuden i olika sammanhang och hålla föredrag om djuromsorg. Där är jag väldigt populär föredragshållare. För det är inte så många konsumentrepresentanter som kan det här med djuromsorg. Men det jag lärde om djuromsorg och djur överhuvudtaget i Argentina, så det är helt fantastiskt. Så det är fortfarande lite grann så där, om jag går ut på ett fält, inbillar jag mig i alla fall, någonstans där det finns en stor jord med djur. Det brukar inte vara 4000 då kanske, det kanske är 40. Så tycker jag att jag kan se ifall det är något djur som inte riktigt mår bra, bara genom att titta på själva flocken. Så det är jag glad över. Vad jag nu har för nytta av det just nu, det vet jag inte riktigt. Jag satte en jättekaxig titel. Så att igår när jag skulle förbereda det här så tänkte jag, men himmel, nu har vi i alla fall tagit för mycket i munnen. Det gäller bara att veta hur. Först har jag skrivit så här, bara man vet hur, eller nu ska jag minsann lära er. Det är klart att Konsumentföreningen Stockholm då, som är en konstig organisation. För 20 år sedan så ägde Konsumentföreningen Stockholm mängder av konsumbutiker och stormarknader. Och så överlät vi allting till Kooperativa förbundet tillsammans med 5 andra stora föreningar. Och hade kvar då medlemsverksamheten. Det vill säga alla som var medlemmar i Konsumentföreningen Stockholm. På den tiden kanske 400 000 personer, idag 630 000 personer. Och det är alltså den verksamhet som vi ägnar oss åt. Vi är delägare av KF, som i sin tur äger Kooperativa förbundet. Det som jag säger nu, det är under avsnittet allmänbildning. Vi är största delägare av Kooperativa förbundet och vi driver som sagt var ingen affärsverksamhet, utan vi ska göra nytta för våra medlemmar på annat sätt. Och det, medlemmarna är alla med ett sånt här Coop med mera kort. Det vet de inte riktigt om allesammans. De tror de är medlemmar i en kundklubb eller möjligen i en konsumbutik, men de är medlemmar i Konsumentföreningen Stockholm om de bor i Stockholmsområdet. Och grundvärderingarna är de kooperativa värderingarna som KF och KF styrelse och stämma har tagit. Att många tillsammans kan åstadkomma mer än var och en för sig. Och verksamhetsidén för hela konsumentkooperationen i Sverige och på många andra håll också i världen är att vi ska verka för ett samhälle då präglat av ekonomisk utveckling, ekologisk uthållighet och social tillit och samverkan. Så det är alltså grundfundamentet. Sen diskuteras ju det här fram och tillbaka hela tiden när man ser massor av extrapriskampanjer på allt möjligt. Men det är ju så verkligheten är. Men det här ligger alltså i grunden för vår verksamhet. Och Konsumentföreningen Stockholm då, vi är alltså 13 personer som arbetar och inte alla heltid. Vi har 450 förtroendevalda. Tanter oftast i min ålder och över som står i konsumbutiker och informerar om ekologiska livsmedel eller att man ska köpa fair trade eller att man inte ska slänga mat. Jättetrevliga, urduktiga. De kräver utbildning och hela den demokratiska verksamheten, det håller mina kollegor på med. Stämmer och motioner och utbildning för förtroendevalda och stöd till dem och ta fram material när de ska ställa sig ut i butikerna eller på mässor och vad det nu kan vara för någonting och sprida information. Jag och en kollega, kamrat till mig som är informatör, vi arbetar med att driva opinion i konsument- och miljöfrågor. Påverka myndigheter, departement, näringsliv och inte då minst Coop, eftersom vi då är delägare utav Coop med våra medlemmars bästa för ögonen. Så påverka, förmedla och förvalta är då Konsumentföreningen Stockholms grundläggande affärsidé. Och det här med förvalta föreningens tillgångar. Ja, vad då föreningens tillgångar? Vad ni för tillgångar? Jo, så det har vi. Bra med tillgångar, vilket jag är väldigt glad över. Det var nämligen så att någon klok person, när vi överlät då all affärsverksamhet till KF, alla butiker och stormarknader, sa nej, stopp och belägg. Vi tar inte med fastigheterna. Så att vi behöll ett fastighetsbolag som har blivit som alla andra fastighetsbolag väldigt framgångsrikt förstås och numera ute på börsen och så. Och då finansieras vår verksamhet genom avkastning på börsen.
Så att vi är alltså inte beroende av någon. Vi är inte beroende av pengar från KF till exempel, som många andra föreningar är. Som är likadana som våra. Så vi kan i princip säga vad vi vill och tycka vad vi vill. Och det känns jätteskönt. Gränsen går, brukar jag säga, om jag på min blogg skulle skriva så här: handla aldrig i en konsumbutik. För då ska jag nog byta yrke. Det kan man alltså inte göra, förstås. Men i övrigt så kan vi vara ganska franka och outspoken på olika sätt och vis. Och bara för att fortsätta det här med allmänbildningsavsnittet. Så i konsumentkooperationen då i Sverige så finns det 3 miljoner medlemmar. Det är alltså mer än vartannat hushåll. 43 konsumentföreningar, varav då 38 stycken fortfarande driver affärsverksamhet. Åker ni till Värmland till exempel, Konsum Värmland, så har ju de sina egna butiker och stormarknader och driver dem väldigt självständigt på sitt sätt. Och Konsum Nord och så. Här i Uppsala så är det då konsumentföreningen Svea som verkar, och det är en likadan förening som oss. Inga butiker, utan arbetar då med medlemsverksamheten. Så att de här fem föreningarna som är likadana som vi plus de 38 utgör då delägarna av Kooperativa förbundet. Och sedan så Kooperativa förbundet i sig äger då Coop, hela Coop-kedjan. Daglivs, mataffären som är på att man handlar på nätet. Mediegruppen som är jättestor, Akademibokhandeln, Nordstedts förlag och så vidare. Fastighetsgruppen, KF Fastigheter, inte vårt fastighetsbolag dock. Och Invest och så vidare. Så att det är en ganska stor koncern. Som just nu dras med stora lönsamhetsproblem. Trist nog. Ja, den här hoppar jag över. Så Konsumentföreningen Stockholm då, KFS förkortat. Vi ska alltså skapa medlemsnytta. Dels påverka så att det är bra att handla i Coops butiker. Så att man vill handla där och få nytta, prisvärda produkter och så vidare. Men det är just de här områdena, konsumentkunskap, opinionsbildning och påverka Coop i viss mån också, som ligger på mitt bord, som jag är ansvarig för. Och då arbetar vi alltså brett. Det är inte bara att påverka Coop, utan myndigheter, departement och näringsliv i övrigt. Så att vi har ju också ganska mycket kontakt med andra butikskedjor. Jag blev inbjuden förra året till ICA stämma till exempel. Så det kan man ju då kanske några höjder på ögonbrynen för. Men det var väl som opinionsbildare, för sitter man på ICA stämma så tycker man om dem, och då kanske man inte hoppar på dem så ofta. Tänkte väl dem. Och det var väldigt trevligt, en duktig kedja tycker jag, på många sätt och vis. Så konsument- och miljöområdet arbetar jag med. Och det gäller då att lyssna på våra medlemmar, vad vill de? De ringer inte ner oss, jag lovar. Tre samtal i samma fråga i en folkstorm på vårt kontor. Informera. Jag återkommer till det, hur vi gör det, och det gäller ju då att skapa en dialog med våra medlemmar, veta lite grann vad de tycker och tänker, och där ger ju alla sociala medier ger ju fantastiska möjligheter till det, så vi har förstås Facebook-sidor och bloggar och sådant. Och sen påverka. Och här är några utav de frågorna som vi har arbetat med under årens lopp. Bland annat där borta när ni ser Safari, den här yoghurten där. Så arbetade vi med att kartlägga varför är livsmedel riktade till barn mycket sötare och mycket fetare än livsmedel riktade till vuxna. Det var en fråga vi ställde oss 2004 när vi också såg hur barn blir tjockare och tjockare. Och då arbetade vi med den frågan på precis samma sätt som jag ska berätta om vi har gjort med bland annat den här frågan släng inte maten. Kommer också ta lite granna kring marknadsföring av antirynkkrämer. Varför ska just kosmetikabolagen år efter år efter år efter år inbilla oss att bara vi använder deras kosmetika så går våra rynkor bort med 62% eller något liknande. Vi har seminarier, återkommer till det också, varje år. Stora sådana i någon aktuell fråga. Vi håller på med nanoteknik. Försöker identifiera olika tekniksprång som påverkar våra medlemmar på olika sätt och vis. Och helst ligga lite grann i förkant. Den här är här för att symbolisera vårt arbete mot vilseledande marknadsföring. Det är inte så att den här skinkan är så gjord på Emil i Lönnebergas tid på förra seklet. Även ifall de försöker inbilla oss detta, utan den har faktiskt, jag har ingenting mot tillsatser, men den har faktiskt bland annat mängder av tillsatser som överhuvudtaget inte var tillåtna då. Då ska man inte heller påstå att den är precis exakt likadan som på farmors fars tid. Påverka, det är precis det
som ligger på vårt bord. Och det här lärde jag mig när jag arbetade på LRF. Och hur det är nu, för nu har inte jag arbetat där på 15 år. Men åtminstone på den tiden jag arbetade där så fick vi alltid lov att lära oss att om vi nu ska försöka påverka så att det blir bättre för länets bönder som jag arbetade med, eller bönder i stort, påverka myndigheter och politiker, och på den tiden var det ju väldigt mycket prisförhandlingar och sådant också, så måste man ha något att erbjuda. Och det är en sån här kunskap som jag tycker att jag har burit med mig hela tiden. Antingen ny kunskap till politiker så att de vill lyssna och ta till sig ny fakta, ge nya insikter, kanske presentera en ny vinkel på ett problem eller ge helt nya perspektiv. Och därför krävs det hela tiden omvärldsanalys, tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Och att man hela tiden funderar på, okej, nu vill jag ta den här frågan från A till B. Vad är det för kunskap som fattas? Alltså, kan vi bibringa den så att någon vill lyssna? Kan det gå åt skogen i alla fall, förstås. Men jag tror att det här är viktigt att ha med sig. Sen beror det ju väldigt mycket på vilken organisation man arbetar i. Vi har det jättelätt att få till och med media att lyssna och skriva om våra rapporter och så, för att vi representerar inget särintresse. Nu har de under årens lopp begripit att vi inte är Coop, utan vi representerar våra medlemmar. Och eftersom det är mer än vartannat hushåll i Stockholmsområdet så är det, kan man i princip säga, alla konsumenter. Det är svårare om man är ABB kanske. För då har man en speciell agenda, eller om man är ICA eller Coop eller vad det nu kan vara för någonting. I medias hänseende så ses vi alltid som de goda också. Man ska ju alltid ha konflikter, så vi är de goda. Och sen så finns det de onda, och det är ofta näringslivet. Så att vi har väldigt mycket gratis, kan man säga, från början. Det ska man inte glömma av att vi har. Men sen gäller det ändå att försöka sköta sina kort på ett vettigt sätt. Och då har väl vi utarbetat en modell under årens lopp. Det är ingenting som vi har tänkt på, ingenting som vi tar in konsulter för eller något sånt där. Utan det är bara det att när vi tittar tillbaka och ser vilka frågor har det gått bra med och varför har det gjort det, så har det på något sätt utarbetats en modell. Vi arbetar inte med konsulter överhuvudtaget. Kan också vara fördelar och nackdelar med. Vi tar inte in PR-konsulter eller något sånt. Nackdelarna är väl att man inte får tid över, så man kan liksom tid som man kan lämpa över på konsulten att ta fram den här rapporten, och så kan man själv göra någonting annat. Utan vi tar oftast, ja, 9 fall av 10 gör vi allt jobb själva, men då kan vi också frågan. Så att det är både för, vi hinner inte med lika mycket, men vi kan frågan när vi väl har gjort det. Igår så kom det ett nyhetsbrev, Foodwire, jag vet inte om ni läser det. Där den här notisen stod att Arla i Danmark ska nu arbeta för att minska matslöseriet. Man ska lansera nya veckomenyer där den första dagarnas rester används i matlagning från den femte receptet. Man ska lansera en ny barnyoghurt, så där får jag titta vidare på, begreppet inte riktigt hur de har tänkt sig. Och sen så står det, så ska man jobba på ett forskningsprojekt som ska leda till yoghurtförpackningar som är lättare att tömma helt. Och då tänkte jag bara så här, jippi. Det är faktiskt på grund av oss som de kommer att göra det här. Och då tänker jag, herregud, nu står den där skryten. Nej, faktiskt inte den här frågan, för det är precis exakt vad det är. Ni vet själva att det är ganska jobbigt att tömma de här yoghurtförpackningarna. Det finns forskning på det, SIKA har gjort forskning på det, jag har gjort mitt egna fullständigt helt ovetenskapliga prov. Och då ser man det att utan ansträngning, alltså om jag inte anstränger mig, så blir det 10% kvar utav den här som heter tacosförpackning med block. Om jag anstränger mig och klämmer så är det ändå svårt att få ut allting, så att då kan det bli 8% kvar utav den här. Och dessutom begrep jag faktiskt inte riktigt hur man gjorde för att klämma ihop den. Tillsammans med väldigt många andra. Och de andra är ju i alla fall lite enklare att klämma ut. Och det här är en fråga som vi har arbetat med jättemycket. Mot en sån här förpackning som inte går att klämma ut yoghurten i. För det är faktiskt så att 10 000-tals ton yoghurt varje år försvinner med förpackningen. Och kommer aldrig ner i våra magar. Och varför har vi då arbetat med den?
Jo, för att vi har sedan 3 år tillbaka engagerat oss väldigt mycket i ett projekt som heter Släng inte maten. Jag tänkte bara berätta lite grann hur vi har arbetat med den. Och jag vet ju inte minst att ni på SLU arbetar jättemycket med den frågan nu också. Ingrid Stig bland annat, Tias och studenter som vi har haft stor nytta av under tidens gång. Så att ungefär så här arbetar vi med någon fråga som vi tycker att här behöver vi påverka. Och då är det ofta så att den här frågan om att inte slänga mat, som man kan tycka är fullständigt naturlig att man ska arbeta med och så vidare. Det är en fråga som har stötts och blötts, tycker jag, på allt. Under de senaste 10-20 åren när man diskuterat miljöfrågor, ja, så slänger vi ju så mycket mat. Men det är ingen som någonsin har tagit i den. Jaha, slänger vi mycket mat? Hur mycket slänger vi? Gör vi det? Ja, det gör vi ju. Jaha. Det fanns alltså ingenting när vi tänkte att okej, ingen annan tar den här frågan, då gör vi det. Och då fanns det ingen data i Sverige överhuvudtaget. Det fanns någon liten plockanalys i Gävle kommun eller något sånt där. Men knappt någonting. Så då, för att definiera frågorna, så brukar vi spana helt enkelt. Vad är det för frågor som är viktiga? Och finns det någon annan som arbetar med den här frågan? Då kan man antingen komplettera. Eller också så säger man att nej, den här frågan måste någon ta i, och då gör vi det. Och det som är jätteviktigt också är att man själv tycker att frågan är rolig. Jag ska väl lätt säga det, att vi är inte bra på att arbeta med frågor som vi inte är så intresserade av själva eller tycker är skoja, hur angelägna de än är. Man måste ha ett engagemang för det själv. Annars får man ju bara tråkigt. Och tråkigt ska man inte ha på arbetet. Och då var vi tvungna till att titta efter hur ser det ut out there. Och tog fram en rapport från en slasking, som vi kallade den för. För att just se hur mycket mat slängs och hur mycket mat slängs i onödan. Och då hade vi 72 hushåll från Brommatrakten. Där vi hade en entreprenör som var hygglig nog att inte pressa ihop alla sopor. Utan han levererade en veckas soppåsar till ett ställe. Där vi hade 3 miljöstudenter som stod och sorterade kaffesumpen från benen och benen från köttbullarna och så vidare. Ganska grisigt arbete. Men de tyckte det var superspännande. Stod med stora såna här gasmasker. Och då fick vi ju då fram den här rapporten från en slasking. Och där hade vi faktiskt också en konsult, en miljökonsult med, som hade kontakt med, alltså kunde sånt här med plockanalyser och sånt. För det kan vi inte själva. Så där hade vi absolut hjälp med det. Och då presenterade vi den förstås. Samtidigt som vi bakade in en enkät till svenska folket. Slänger de mycket? Tycker de? Vad slänger de i så fall? Varför slänger de? Bäst före datum och så vidare. Kan du tänka dig att äta någon produkt som där bäst före datum har gått ut? Nej, det var väldigt många som inte tyckte att de kunde. Och så vidare. Det var alltså en allmän sån här attitydundersökning helt enkelt. För att kolla läget lite grann. Hur ser det ut? Och den bakade vi då ihop med den här rapporten från en slaskink. Och så presenterade vi den på ett, då vårt årliga stora seminarium. Är ni med? Som då hette Släng inte maten, tror jag vi kallar det för. Där vi bjuder in våra medlemmar. Och där är vi glada för vårt fastighetsbolag. För då kan vi bjuda dem på ett seminarium som annars skulle kosta 500 000 kronor. Folkets hus brukar vi vara på. Då kommer det. Ja, de tar 1300 personer. Vi brukar få fullt. Väldigt mycket pensionärer. Inget fel på pensionärer. Jag är snart här själv. Men vi bjuder också in branschfolk då. Avfall Sverige till exempel. Och livsmedelskedjor och så vidare. För att sätta frågan på dagordningen. Media förstås. Och så arbetar vi otroligt mycket genom media. Och som jag sa, enkelt för oss, eftersom vi då inte riktigt har något, representerar något supersärintresse. Vi är inte bovarna som bara vill få ut våra egna åsikter i media, utan vi representerar då någon slags allmänhet. Och då, om man har någonting bra och någonting nytt och ringer någon på Svenska Dagbladet till exempel, eller någon annan som håller på med de här frågorna och säger ni får det här exklusivt, då får man in det stort. Och då kan man också ställa krav, men vi vill inte att det ska bli en notis, utan det här är jätteviktig information för era läsare, så att de i sin tur inte ska slänga så himla mycket mat. Så att då vill vi faktiskt att ni åtminstone gör ett uppslag, och så kan vi hjälpa er med lite grann statistik och så vidare, så att man säger till dem långt innan. Och då får man förhoppningsvis någon som nappar och säger men det här var ju jätteintressant, men ger det inte till någon annan. Sådana är de. Och väldigt mycket också
Om ni skriver om det på ta då, Svenska Dagbladet, så kommer ju det ut morgonen. Så lovar vi att inte ge det till radio eller släppa pressmeddelandet förrän tidningarna har kommit ut då på morgonen klockan 5 eller vad det nu kan vara för någonting. För sen börjar ju då, om man har något bra, det är absolut inte alltid så här, men om man har något bra så börjar ju då tv och radio så ringa. Och då vill ju svenskan vara först. Och då blir de ju det. För sen kommer tv och radio efteråt. Och då gör det inte så himla mycket. Ofta blir det ju toppen och bingo. Gladast blir media om Eko tar att Svenska Dagbladet redovisade idag en undersökning från, då blir vi glada, och sen Konsumentföreningen Stockholm också, det är inte alltid de gör det, som visade att hushållen slänger 60% av maten i onödan. Är ni med? Men då gäller det precis att man har någonting att erbjuda media. Någonting snyggt, någonting nytt, någonting ny vinkel. Och då tänker jag på er forskare, ni har ju alltid det, oftast i alla fall. Som kan bli bra. Men jag är inte alldeles säker på att ni tycker att det är lika lätt med media. Och då gäller det hela tiden att hitta ny, liksom en, någon slags allmänintresse för den här forskningen. Jag återkommer till det sedan, för vi har ju arbetat lite grann med kampanjen Byt köttkats bums. Den är då forskning från SLU. Ja, och då var den frågan på banan lite grann. Sen gäller det ju att ställa krav då. Eller önskemål brukar jag säga, för det är liksom ställa krav vill man inte gärna göra. Hur kommer det sig att hela regeringen och Naturvårdsverket och sådär inte arbetar med de här frågorna? Då gäller det ju att göra någon skrivelse till jordbruksministern eller identifiera vem har hand om den här frågan. För det är inte så himla enkelt jämt. Är det miljöministern eller jordbruksministern eller något sånt där? Och de visste inte själva. Och då kan man ju då ta och skriva att vi tycker att Sverige ska anta ett nationellt mål att fram till 2015 så ska det onödiga matsvinnet minska med 20% eller något liknande. Och så gör man pressmeddelande på det också några dagar efteråt sådär. Och ringer också någon då som kan göra en uppföljande artikel. Kanske Svenska Dagbladet som har haft det här tidigare eller någon annan. Och så får man in det och så får man förhoppningsvis då våra medlemmar och tänka oj oj oj, jag kanske slänger jättemycket mat. Alltså man påverkar då genom media helt enkelt. Vi kan ju inte skriva till var och en. Sen då samarbetspartner, för då började ju Naturvårdsverket och Miljödepartementet och så vidare få upp ögonen. Och då började vi säga, men kan vi inte sätta oss vid samma bord? Vad gör ni? Vad gör vi? Och finns det flera som kan engagera sig i den här frågan så att vi i slutändan inte slänger så mycket mat? För det drabbar ju både plånbok och miljön. Livsmedelsförsörjningen i världen också, om man tar stora hela, men jag tar inte hela argumentationsfasen för det, för den begriper ni själva. Och då bildade vi en samarbetsgrupp för minskat matavfall som nu består av 35 personer, inte sant Ingrid? Nästan. 30 i alla fall. Axfood tog kontakt med oss, deras miljöstiftelse, eller ja, Antonia Axelsson Jonssons miljöstiftelse, och ville också göra någonting på det här. Då hade vi ett gemensamt seminarium som riktade sig till handeln för dem. Ingrid fick pengar och sökte från Formas och andra så att forskningen kom upp. Du får säga till ifall jag tar fel tidsram, men ungefär så här. Ungefär så. Och fick massa pengar där. Och nätverket kom igång med Avfall Sverige och alla livsmedelskedjor, livsmedelsindustrierna, vi har EU-parlamentariker där och så vidare, så att vi inte gör massa dubbelarbete utan att vi informerar varandra hela tiden, så inte alla forskar på samma sak till exempel. Det är en sån här käpphäst hos mig, men inte hos forskare, vet jag. Ja, så hade vi det på gång. Och sen gäller det ju hela tiden då att hitta nya vinklar. Och precis som vi brukar säga, vi som arbetar med den här frågan nu, så finns det ju hur många delprojekt som helst. SLU-studenter, agrosystemstudenterna, fjärdeårsstudenter, alltid jätteduktiga. De gjorde en jättebra, helt enastående undersökning kring matsvinnet i 3 Coop-butiker. Som också var helt banbrytande. Det fanns ingenting sådant tidigare. Som jag tror, som Ingrid var handledare för. Och vi definierade det här att hur kommer det sig att Sverige, där står det på alla kylda varor i butikerna så står det max 8 grader i temperatur. Och då tänker vi konsumenten när vi står
i förvaringstemperatur. Så går vi hem och så skruvar vi och så har vi 8 grader i vårt kylskåp också. Och då vet vi att maten håller nästan dubbelt så länge om man sänker till 4 grader. Så bara där hade vi ett jätteinformationsbehov också. Både till butikerna förstås och livsmedelskedjorna, men också till hushållen för att få maten att hålla längre, vara fräsch längre. Vi arbetade som sagt var med de här förpackningarna och definierade det som en stor grej. Förpackningarna som inte gick att tömma. Hur mycket mat försvinner inte där? Och då gäller det också att påverka då Arla. Tyvärr kom vi alldeles för sent så de hann redan investera i de här tacosförpackningarna. Och hur gör man det? Påverkar stora Arla då? Ja, man ringer, bloggar om det och skickar bloggar till Arla. Då blir de inte så glada. Prata med dem, visar forskning och frågar hur de har tänkt och vad de kommer göra åt det. Och den här frågan har ju verkligen varit så där. Den har vi inte lyckats med, tycker vi, alls, eftersom Arla har investerat för hur mycket pengar som helst i de här nya förpackningsmaskinerna. De kommer inte slänga ut dem för att vi tjatar på något sätt. Så den har vi verkligen tyckt att den står still, den frågan. Men se, det gjorde den då alltså inte. Utan då ska de titta på det här ordentligt. I och med det att Sverige är så litet också, så tycker ju förpackningsindustrin som är gigantisk. De tänker så här, åh, där kommer en kvinna som tycker det är intressant med förpackningar. Och de går väl runt och alla känner alla på olika mässor och konferenser och seminarier och så vidare. Och då tycker de, åh vad kul, något nytt ansikte. För det har de inte sett på 20 år. Alla känner alla i förpackningsbranschen. Något nytt ansikte, det kan ju vara någonting för den nya mässan. Eller nya seminariet vi ska ha, eller nya frukostmötet eller något sånt där. Jag vet inte hur, jag tror jag har hållit 10 föredrag för förpackningsindustrin i olika sammanhang. Om att förpackningar ska vara lätt tömda. Och då kommer man in på andra frågor. Man kan inte bara stå där och prata en halvtimme om att det ska vara lätt att tömma dem. Utan då får man också, kan man också säga allt annat som man vill om förpackningar. Till exempel om det ska vara lätt att läsa på. Texten är ju bra för man kan läsa. Man kommer in på frågan kring nanoteknik förstås. Skulle man inte med nanomaterial kunna göra så att yoghurten bara rinner av? Precis som på lotusblomman och så vidare, ni känner till. Så att det inte blir någon vidhäftningsförmåga utan det bara säger slurp och så rinner allting ut. Och så kommer man in på nanotekniken och får prata om sånt också. På någon annan mässa eller seminarium. Och då får man ju ingångar och ett jättebra nätverk i en helt annan bransch som kan vara bra att utnyttja i något annat sammanhang. Så en fråga kan leda till en annan. Byt köttgas bums var ju också någonting som vi såg. Och hur vi nu kom på den frågan, om det var att vi pratade med forskare först eller om vi kom på den frågan för att Norge hade gjort det och att i de här skyddande atmosfären då som kött ligger i nu för tiden, sån här färdigförpackat kött ligger i, så håller köttet mycket längre med en annan gas. Och den gasen har man bytt till i Norge. Så det var nog så vi kom på frågan och sen så såg vi ju då att det fanns forskning här. Och när den doktorsavhandlingen kom ut så kunde vi samarbeta då för att få ut det i tidningarna och försöka påverka industrin. Och det har då varit seminarier kring den här frågan som SIK har arrangerat och så. Men den står också totalt still. Nästan still i alla fall. Eller hur, Kerstin? Ja, men man får inte förtröttas. Vi får hitta en ny vinkel på det hela. Bäst föredatum är också en sån fråga som vi har grottat i. Och kanske möjligen har man bäst föredatum för alldeles för mycket förpackningar. Varför har man bäst föredatum på mjöl till exempel? Det håller ju 10 år. Varför har man det på socker? Det är väldigt många som slänger ut sockret på bäst föredatum. Då håller vi 20 år eller 40. Så att det här är också en fråga som man verkligen kan arbeta med. Och då gäller det hela tiden som sagt för att hitta nya vinklar och arbeta genom media. Och arbetar man genom media och får upp det så ser också politiker det, myndigheter och så vidare. Och då blir det liksom en fråga som rullar lite grann. Doggybag. Varför frågar vi aldrig om doggybag i Sverige? Det gör man ju i Amerika så fort man sätter sig. Så antingen frågar restaurangen när de ser att man inte har någon, eller att man har kvar på tallriken, vill du ha en doggybag? Det gör de ju aldrig här. Så då kontrakterar vi Doggy Doggelito. Han var med på banan. Doggy gillar doggybag var vår kampanj då. Tillsammans hade vi samarbete med SHR, Sveriges hotell och restauranger, som också tyckte att det här var en bra idé.
Och så skrev media om det. Och då kom matsvinnet upp på banan igen. Ja, för att inte förlänga historien så tror jag att ni begriper nu. Hitta nya vinklar hela tiden på samma fråga. Och arbeta då genom media och försöka göra nya grejer så att man får upp frågan på dagordningen. Skolmaterial har vi gjort nu. Tagit jättemycket resurser, både pengar och tid för oss. Och där har vi inte heller gjort allting själva, layout och sånt där. Så det ligger ute på nätet. Vi har en www.slangintematen.se. Man kan gå in och hitta alla rapporter och skolmaterial och vad det nu kan vara för någonting. Vi har en Facebookgrupp där vi pratar med folk som är intresserade av frågan. Vi har mycket kontakt med livsmedelsindustrin och de med oss. Ny kunskap behövs hela tiden och där är vi ju jätteglada att forskare har börjat intressera sig för den här frågan jättemycket. Både här och på Karlstad universitet och på många andra lärosäten också, tycker jag det verkar så. Och inför julen då så tänkte vi, hur ska vi nu försöka hotta upp den här frågan igen? Och då gjorde vi sådana här portionsberäkningar för julbord, för det är så svårt att beräkna med sådana här bufféer och julbord. Det här har vi kört på midsommar också. Smörgåsbord och sådär. Hur ska man tänka? Hur mycket lax behöver man? Ofta tänker man, ja men lax behöver man nog en portion var på buffén. Nej, det behöver man ju inte eftersom det finns 10 stycken andra rätter så äter man ju inte 100 gram lax utan de kanske man äter 70 gram lax istället. Och så vidare och så vidare. Så vad jag vill säga med detta är helt enkelt att har man en fråga som man vill driva så får man försöka vara påhittig. Och där tror jag att det har vi lärt oss under årens lopp helt enkelt. Att det är det som är framgångsrikt. Sen innehåller ju inte alla de här frågorna lika mycket delfrågor som den här. Det som också har varit bra är att vi har haft möjligheter då att göra de här stora seminarierna och bjuda in medier och så. Vi har haft en som heter Myter om maten till exempel. Där vi undrade om det inte är så att... Nu byter jag ämne. Nu pratar jag inte så länge till maten längre. Byter ämne. Myter om maten. Vi tyckte att det var så mycket olika föreställningar kring mat som man hörde från vänner och bekanta och som kom ut i media och så vidare. Så då undrade vi, vad tycker folk egentligen och vad vet man egentligen? Så vi gjorde 25 olika påståenden. Det kan jag dra någon annan gång. Och det finns dessutom, allt sånt här finns på vår hemsida. Kan du bara söka på Myter om maten. Jättebra grej att ha om man har kalas och ska göra någon frågesport, så kan ni ta dem. Frågorna. Jag lovar er att folk som man tror är jätteallmänbildade och kan allt, de går back så det bara smäller om det på de här sakerna. Så vi gjorde 25 olika påståenden ut till svenska folket, 1000 personer, och bad dem svara rätt eller fel. De fick inte säga vet inte, för då lägger sig alla där i feghörnan. Till exempel, finns det mycket genmodifierade livsmedel i våra butikshyllor? 80% sa ja. Och det finns det faktiskt inte. Transporter är den största miljöbelastningen, tror jag vi hade också, när det gäller ett livsmedel från produktion till från jord till bord eller något sånt där. Jajamän, tyckte folk. Det är du inte heller, det vet vi som sitter i den här salen. Etcetera, etcetera. Så, och den spred vi också då till media och fick en diskussion om den i överallt. Så det har varit bra. Bara väldigt kort, en annan fråga som vi har arbetat mycket med. Förra året hade vi det här seminariet, påklädd eller avklädd, och började vi arbeta med varför slänger vi så mycket kläder. Vi var ju redan inne på maten och tänkte att nu tar vi kläder samtidigt. Och vad händer? Det är så miljöbelastande det här med att ta fram kläder. Så 15 kilo kläder och hemtextil per år köper vi per person. 3 kilo samlas in och återanvänds och går till myrorna och så vidare. Eller säljs på Blocket. Nej, går till myrorna som samlas in. Myrorna, Sankt Erikshjälpen och så vidare. 8 kilo bränns, går rakt ut i våra värmeverk. Och sen 4 kilo vet vi inte riktigt var de finns. Och det här är Naturvårdsverket, inte vi som har gjort det här. Det finns på vinden och källan. Och då tycker vi att det vore väl bra att kunna återvinna eller återanvända mera kläder än att bränna dem. Kanske behöver bränna dem på slutet om de har cirkulerat runt i några 30-40 år. Och inte är så mycket kvar utav. Men inte nu i alla fall. Och då gjorde vi också såna här rapporter, enkäter ut i folket, seminarium, arbeta genom media. Och då var ju kedjorna, alltså H&M, Kappahl och alla de här, de var ju på den här frågan förstås. För att de ser ju också när de gör livscykelanalyser och så vidare att så här kan vi inte hålla på.
Så att då blev vi involverade i ett projekt på högskolan i Borås där alla sådana här sitter, Lindex och Kappa och Intersport och så vidare. Och så arbetar vi då för att höja medvetenheten. Det har inte börjat ännu, ni ska snart få reda på. Det kommer ni förhoppningsvis att märka om ett tag att om man köper någonting på H&M så ska man få en litet visitkort eller något liknande som bara säger att, eller om det står på någon skylt eller någonstans, att kom ihåg, släng inte kläderna i soporna. Utan lämna dem till insamlingsorganisationen, byt på Blocket eller whatever så att de kan cirkulera ordentligt. Och vi håller också på mycket med industrin, att bättre återvinningsteknik helt enkelt, för det finns inte. Men den frågan behöver vi ha ut mera tror jag också. Och det kommer vi att göra. Bergs har fått uppdrag att göra en reklamkampanj för detta. Så får vi se hur det går. Det är en fråga. Och en fråga som vi ska ha nu. Ni är välkomna 26 mars på ett seminarium som handlar om kosmetika. Och det är också en fråga som vi har haft ganska stor lycka med, tycker jag. Då gjorde vi också då att vi tyckte att folk liksom, nu får reklam, vad heter det? Nu får kosmetikaföretagen skärpa sig. Man kan inte dela i oss vad som helst. Det är faktiskt olagligt att vilseleda om man inte har fakta bakom. Och varför ska de få lov att vilseleda jämt? Så då gjorde vi en jättestor rapport, marknadsföring och antirynkrämer. 96 annonser, tittade på dem och så vidare. Skickade och vi såg att det var väldigt mycket som var fel, som inte stämde. 25 000 mikrolyft till exempel, vem har räknat om? Kan man ju fundera över. Det var någon då, kosmetika. Vichy tror jag det var. Köp den här, alltså instant lift var väl då. Och så 25 000 mikrolyft skulle då ansiktet. Alltså jäkla fånigt när man tittade på det. In vitro-studier. Då var det massor av sådana här vetenskapliga termer i sådana här stora annonser. Och det får man inte heller lov att använda. Jag frågade någon gång när jag pratade. In vitro-studier, hur många vet vad det är? Jag lovar man 90% vet inte vad in vitro-studier är. Så bara för att man har tagit någon liten substans på någon hudslamsa i en cellkultur. Och den rycker lite grann. Ja, men uppriktigt sagt så inbillar man folk att det är så hela ansiktet kommer att vara. Alltså det, att de bara kan med. Och före och efterbilder får man lov att retuschera bort rynkor. På en antirynkkrämsannons med en före och sen en efter där det inte finns några rynkor kvar. Det är klart att det är vilseledande. Så då tog vi och anmälde, ja, för att göra en lång historia kort. För det var ingen som ville ta i den här frågan på Läkemedelsverket och så vidare. Men för att göra en väldigt lång historia kort så tog Konsumentverket i den här i alla fall. Och förde ett mål i marknadsdomstolen. Så L'Oréal då, som har tagit ut 4 stycken annonser. L'Oréal blev stämd inför marknadsdomstolen att vid vite av 1 miljon kronor sluta uppföra sig på följande sätt. Och så var det några olika punkter. Och det är ju prejudicerande för hela branschen förstås. Och sedan så har vi också gjort en, fortsatte med en rapport, värderingar eller vetenskap. Det här med, som vi ser en jättetrend, det här mot naturligt och äkta. Är det så himla mycket bättre med granatäpplen i rynkrämna? Eller vad det nu kan vara, body lotion. Det var väl inte meningen att vi skulle ha det på huden, skulle vi äta upp det? Och är det inte bättre att äta det då istället för antioxidanterna än att lägga det på huden? Men det här är en vetenskap, så jag säger inte vad som är rätt eller fel. Men det tittar vi också på. Och seminarium har vi då nu i vår 26 mars kring de här frågorna. Allt från effektstudier och så till reklam, trender och vad det kan vara för någonting. Ganska skojigt faktiskt att jobba med. Vi får se hur det går. Nu ska jag sluta snart. Ja. Det är alltså så här vi arbetar helt enkelt. Vi gör undersökningar, rapporter och skrivelser och försöker få ut dem. Försöker ha ett brett kontaktnät så att vi får mycket kunskap och vi ger kunskap till andra. Och då lär man sig ännu mera. Och kan nätverka bättre. Och bloggen är jättebra redskap. Det begrep inte jag. När vår yngsta kollega sa att du måste börja blogga. Herregud, tänkte jag var för gammal för sånt. Men vilken nytta man har utav det. Jag kan alltså skriva någonting som vi tycker. Så här ungefär, sänk nitrithalten. Det är en sån här gammal grej. Med sänk temperaturen i kylkedjan och så vidare. Och
Då räcker det med att jag bara skickar länken till Livsmedelsverkets registrator, ifall det är nu de vi tycker ska ta i den här frågan. Så blir det, så går det rakt in, så diarieförs den här bloggen. Då slipper jag alltså sitta först och skriva ett brev till Livsmedelsverket. Att vi tycker ditten och datten och argumentera och så vidare. I lite sån här tjusig byråkratsvenska. Det kan jag helt enkelt hoppa över. Jag kan bara skriva precis exakt vad jag tycker och tänker som det kommer ut ur hjärnan på mig. Argumentera lite grann och skicka det som en länk till registratorn där. Eller Konsumentverket eller regeringen eller vem det nu är. Så de är tvungna till att läsa det. Och så slår jag liksom två flugor i en smäll. Det är hur käck som helst. Så det har världens nytta av. Plus att de här till exempel, om man nu skickar, om vi skriver någonting för att vi tycker att något företag bör ändra sig, eller om de gör någonting bra eller dåligt eller vad det kan vara för någonting, då skickar man ju det direkt till företaget, till deras informationsavdelning. Och de tror att den här bloggen har liksom 30 000 läsare. De blir så här, hjälp! Det har den inte, jag lovar. Och då ringer de liksom upp och så får man kontakt på direkten. Det är mycket, mycket bättre än vad jag trodde. Så det är lite kul. Och sen är det ju kul faktiskt när man får kommentarer av sådana som läser. Som tycker väl, bu eller något sånt där. Så man får ju nästan kompisar. Det finns någon som heter Pernilla. Hon är inne och kommenterar jättemycket. Jag har ingen aning om vem hon är. Men vi har blivit kompisar på något sätt. Jätteskoj. En som heter Affi också. Hon vet vem det är. Hon kommenterar varje dag. Ja. Sen bra Katarina, men nu ska jag precis snart sluta, om en framtidsspaning. Det var så du började och sa, kan du inte komma hit och göra en framtidsspaning? Och du sa, nej, jag kan inte det, för det har inte jag tid att förbereda. Eftersom jag inte har gjort någon på ett halvår. Och det här ändrade sig så mycket, till och med 9 månader. Jag brukar göra det på somrarna, ligga i soffan hemma och tänka. Men jag har inte tid med det i somras. Så jag tycker inte jag är bra på det just nu. Får vänta till i sommar. Men jag tog bara och skrev ner i morse några grejer som jag har i huvudet. Som jag tror kommer att bli, redan är, och sen kanske kommer att växa frågor. Och då tror jag frågan kring kött. Köttexplosionen har vi kallat det för. Och kött och hälsa tror jag kommer att diskuteras mycket mer. Och ni vet kanske att Norge har ju då tagit nya kostråd. Där man säger att man inte ska äta mer än 500 gram tillagat kött och skärk i veckan. Det är väldigt lite. Och vi vet också att köttkonsumtionen i Sverige har stigit enormt. Och att det diskuteras mer och mer det här med tarmcancer, magcancer och så vidare. Kopplingar till kött i stora då, epidemiologiska studier. Man ser då att de som äter mycket kött har en ökad frekvens av det. Och hur kommer detta sig? Det vet man inte riktigt ännu. Men man tror att man har ett case där i alla fall. Och även World Cancer Research Fund har gått ut och de är ännu tuffare. De säger att charkprodukter ska man nästan inte äta överhuvudtaget. Det kan man väl göra reklam för. Där har vi ett seminarium i Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin tillsammans med Kerstin Lundström. Vi sitter i samma lilla grupp där för matkvalitet och folkhälsa som vi ordnar just på det här temat den 7 maj. Sen tror jag att det kan komma en mottrend. Nu börjar vi äta kött och kött och kött och det finns inte en trendrestaurang idag som öppnar utan och liksom 300 gram biff på tallriken och bearnaise och pommes frites och vad hela LCHF-diskussionerna och så vidare. Men jag tror att vi kommer att förstås att se en mottrend, för så är det alltid. En trend och sen kommer en mottrend. Och då läste jag häromdagen att Grand restaurang, alltså Hotel Grand med sin jättefina restaurang, de kommer i vår och ha en sån här sexrättersmeny med bara grönsaker, bara vegetarier. Och tidningen Buffé, ICAs, hade i januarinumret bara vegetariska recept, tror jag. Och så vidare och så vidare. Så att jag tror att det här med, och det har jag trott länge, det här med kött tror jag uppriktigt sagt om 5 år, det sa jag för 5 år sedan också, om 5 år. Men jag säger om ytterligare 5 år så tror jag att det kommer vara ganska skämmigt att äta så mycket kött som vi gör idag. Det kommer inte vara riktigt, ungefär som att köra en stor SUV. Kommer det att bli, tror jag. Resurshushållning är ju en jättestark trend just nu. Det här med liksom tanttrenden. Jättetrendigt att brodera och ta vara på och sylta och safta och ha sig. Shopping detox. Jag som arbetar mycket med kläder nu också har ju i modebranschen fler och fler som går ut och säger att nej,
nu ska inte jag handla kläder på 365 dagar och se hur det går. Och så bloggar man om det. Eller nu ska inte köpa någonting överhuvudtaget. Jag har hela huset fullt med saker och ting. Och så bloggar man om det och så vidare. Och just det här med att ta tillvara på att vara mer försiktig med sakerna och inte konsumera så himla mycket är väl en stark trend, vet jag inte, men åtminstone en liten trend i samhället som kan växa sig större. Man påstår när man gör stora globala konsumentstudier att det här med low has, det vill säga det segmentet av oss personer som gillar då, som har en lifestyle of health and sustainability, att den växer gigantiskt när man gör stora studier. Störst är den tydligen i Australien. 45% enligt någon studie anses då vara personer som gillar det här. Jag är inte alls säker på att de har rätt, och i Europa ligger vi kanske på 15-20 eller något liknande. Och då gäller det förstås för olika företag att se vad kan vi göra åt det här, hur kan vi attrahera de här personerna, och framförallt om de är på marsch framåt. Det här med äkta, naturligt och autentiskt när det gäller livsmedel har jag inte riktigt sett någon mottrend till ännu. Men vi har ju absolut det här med att samma människor som tycker att det är otroligt viktigt att man lagar allting från grunden och att det är riktiga råvaror och man inte har några tillsatser och så vidare. De kan lätt, om de ska försöka gå ner 2 kilo, ta sådana här hunger control från Nutrilett som är liksom pimpat bara med, det är väl egentligen bara tillsatser. Så man är lite grann både och, det är man ju jämt som människor. Man kan bara tänka på sig själva, jag tänker på mig själv också. Lågpris, alltså man handlar lika gärna lågpris, man kan göra allting på samma dag. Både handla superlyx, regionala livsmedel, och sen så kan man köpa något jättelågt pris. Så att man, det här med att man är både och. Alla företag idag, inte alla men de flesta kloka i alla fall, arbetar väldigt mycket på det här med att göra gott. Volontärtrenden till exempel, att, och vi konsumenter blir jättearga ifall vi märker att ett företag som vi har förtroende för inte håller måttet utan gör dumma grejer. Och vi ser alltså sådana företag som Unilever till exempel, som har fått en ny vd som på sin, nu har jag inte kollat på ett halvår eller på några månader, men på sin första sida bara pratar om sustainability och vad de gör för det. De pratar inte om produkter. Och då får man en vd som brinner för de här frågorna så händer det jättemycket. Har man en vd som inte brinner för dem så händer det ingenting. Då gäller det inte att man kan bara tillsätta någon miljöchef som man tycker ska göra jobbet. Då går det inte. Ja. Och sen tror jag att det kommer att fortsätta det här, att ju mindre saker som är, man tar bort saker och sen höjer man priset. Man tar bort laktosen och gluten i Amerika till exempel. Allt är glutenfritt, eller ska bli glutenfritt. Och varenda människa idag tror att man har glutenintolerans i Amerika. Och då, det är ju väldigt mycket, ja, kanske varit ett dolt problem tidigare, men alla som säger det har det inte. Och, men det är ju gefundenes fressen då för olika företag som liksom kan nischa in sig på den branschen och höja priset, och så kör man lite glutenfritt istället. Sen är det toppen att det kommer ut mycket sånt här för de som verkligen har problem. Men det är också geschäft, får man inte lov att glömma av. Ja, koffeinfritt och utan tillsatser och så. Slut!